även om det låter kanske lite roligt för er. Det är svårt att skaffa vänner och komma in i gemenskapen. Hej mina kära tittare, Anna Berman här. Idag ska jag prata om för- och nackdelar med att bo i Sverige. Du som inte är så bra på svenska kan välja engelska undertexter. Men såklart innan vi drar igång vill jag uppmuntra er som inte är prenumeranter på min kanal att prenumerera för att inte missa roliga videos om Sverige och Ukraina. Det finns även ett swishnummer för er som vill stödja min kanals utveckling. Jag kan berätta att i februari snart åker jag till Bryssel för att träffa en känd ukrainsk kock som driver egen lyxkrog i Bryssel. Han ska testa svensk mat för första gången. Och nu kör vi för- och nackdelar med att bo i Sverige. Vi börjar med fördelar. En av de största fördelarna enligt mig är den vackra och rena miljön, den rena luften och det bra vattnet. Och du som aldrig bott någon annanstans kanske inte riktigt förstår vad jag menar. Men luftkvaliteten i andra länder är inte lika bra som i Sverige. Även i EU-länder. Åk till Berlin och stanna där längre än en vecka. Du kommer att känna konsekvenserna av den dåliga luften. Och så var det för mig när jag åkte till Ukraina år 2021, som ju också tillhör Europa. Efter många år i Sverige bodde jag i Kiev i 2 månader på grund av en utbildning. Och jag kände direkt av konsekvenserna av den smutsiga miljön. Jag har bott i Sverige jättemånga år och var sjuk få gånger på 10 år. Där i Kiev blev jag sjuk direkt och fick utslag på huden och kunde känna smuts i luften. Samma sak i Polen, alltså man känner alla avgaser i luften. Och man kan också tänka sig att de inte är särskilt petiga med kontroller av utsläpp. Så om man vill ha en bättre miljö och bättre hälsa tycker jag att Sverige är rätt land att flytta till. Nackdelar då? Det är svårt att skaffa vänner och komma in i gemenskapen när man flyttar som vuxen, vilket är mitt fall. Jag flyttade hit när jag var 25. Jag skulle säga att det är nästan omöjligt att skaffa vänner på djupet. Jag pratar inte om bekanta på språkcaféer eller arbetskollegor utan om riktiga vänner som man håller kontakt med även om någon av er flyttar. Sådana vänner har jag i Ukraina. Människor från min barndom och studietid. Människorna här är mer stängda, privata och inte så villiga att släppa in nya personer i sina liv. Det är min bedömning i alla fall. Men det finns ett men här. Det är lättare att skaffa vänner när man pluggar i Sverige på universitet. Vilket jag gjorde. Jag pluggade på Stockholms universitet och såg att många av mina klasskamrater verkligen hittade varandra. Dock var jag för gammal att hänga med på ölfester och krogar. Jag började plugga när jag var 33 och de flesta andra var 23. Att man kan tjäna pengar och ha ett bra liv är också en fördel. Jag skulle säga att i de flesta fall behöver man lära sig svenska för att få ett bra jobb, en bra inkomst och ett bekvämt liv. Det är svårt att klara sig enbart med engelska om du inte är en specialist inom IT-sektor där engelska är accepterat. I övrigt pratar man svenska här och om man dessutom har lyckats med en utbildning i Sverige kan man få ett jobb där lönen i de flesta fall inte bara räcker till mat utan även till andra saker som resor, bil och aktiviteter för barn. Om jag tar Ukraina som exempel, där pluggade jag ekonomi i 4 år och fick sedan ett jobb där min lön var 2500 grivna, alltså 250 euro år 2012. Så hälften av pengarna gick till att betala hyra, en rum i en lägenhet och den andra hälften till mat. Punkt slut. När jag jämför detta med Sverige förväntar sig en ung person som pluggat i 4 år en högre lön än bara en som täcker hyra och mat. För att ha råd med hyra och mat kan man ta ett enklare jobb och behöver inte plugga i så många år.
Nackdelen är dock att det har blivit färre jobb i Sverige på senaste tiden. Mycket förändrats på grund av AI. Många jobb tappar helt enkelt sin relevans och ersätts av AI. Till exempel översättare eller journalister. Det finns hur många arbetslösa journalister som helst. Idag kan AI göra ett riktigt bra reportage och det har jag sett med egna ögon. Jag tycker att Sverige är ett bra land att skaffa barn i med tanke på förutsättningarna här. Det finns föräldraledighet, barnbidrag, VAB, tillräckligt med förskolor, vilket är såklart positivt för alla som vill starta familj. Bland nackdelarna tycker jag att sjukvårdssystemet i Sverige är en svag punkt. Generellt kan jag säga att min erfarenhet av sjukvård i Sverige är snarare negativ än positiv, framförallt eftersom det tar så lång tid att träffa en specialist och undersöka problemet ordentligt. Låg korruption och stabilt samhälle, det är definitivt en stor fördel. Jag litar på svenska myndigheter och vet att beslutet fattas rättvist och inte beroende på att man känner rätt person. Nackdelen är att det är dyrt att bo i Sverige. Det är dyrt framförallt eftersom tjänster kostar så mycket pengar. Mina bekanta och vänner från Ukraina ringer och ber att skicka trasiga datorer och tvättmaskiner som slängs här i Sverige eftersom det är för dyrt att reparera dem här. Så mina bekanta ber att skicka dem till Ukraina istället. I Ukraina repareras allt från skor till teknik. Det är dyrt, det kan man väl säga. Framförallt tjänsterna kostar massa pengar. Nästa fördel är svensk mat. Jag gillar svensk mat, jag älskar svensk mat och det gör även alla mina familjemedlemmar och kompisar från Ukraina. Maten är mild och smakar riktigt bra och jag rekommenderar verkligen att testa svensk mat. Nackdelen är dock att det är dyrt att äta på bra restauranger och restauranger i mellanprisklass existerar nästan inte. Här kan man betala 150 kronor för pizza, sushi eller hamburgare. Det är en snabb lösning, men vill man äta riktigt bra mat behöver man vara beredd att betala minst 1000 kronor för 2 personer på en köttrestaurang i Stockholm och då ingår inte vin. Det har mycket att göra med personalkostnader såklart. Den största fördelen är att man kan hitta en partner här i Sverige och skaffa familj, även om det låter kanske lite roligt för er. I Ukraina, i mitt hemland, råder det just nu en stor brist på män och ni förstår varför. Många är vid fronten, många stupat och de flesta som är 30 är gifta och har 2 barn. Min syster som är 29 och bor där i Ukraina säger att det är nästan omöjligt att hitta någon där. Det finns helt enkelt inga män och det såklart är tragiskt. Tyvärr, det har alltid varit ett problem i postsovjetiska länder. I Sverige däremot finns det enligt min bedömning tillräckligt många singelmän, tro mig. Jag har undersökt den här frågan och jag tror det var allt för idag. Glöm inte att likea den här videon och lämna en kommentar med dina tankar, med dina förslag. Jag heter Anna Berman och vi ses!